Tja som fan och välkomna tillbaka till en ny video. Idag har jag varit ren 7 månader och 25 dagar. Så gör som jag, stay clean. Never minded, never taking, whatever you told me. Idag ska vi reagera på svenska youtubers. Eller vi ska inte reagera, utan jag ska prata om vad jag tycker och tänker om svenska youtubers. Den här trenden var ju inne för typ ett år sedan att folk pratade om vad de tyckte och tänkte om svenska youtubers. Och jag har även gjort en sån här video tillsammans med Krille. Eller vi har gjort ett par stycken innan. Jag tror vi har gjort en video där vi imiterar svenska youtubers. Jag ska inte göra det än, för jag är absolut sämst på att imitera. Och sen har vi pratat lite om svenska youtubers någon gång. Men den videon var till borttagen. Jag vet inte om den finns kvar på Bröderna Berg nu. Eller om den är borta nu. Jag har ingen aning. Men Sofia, hon har valt ut några youtubers här, för att jag kan inte påstå att jag kollar så jättemycket på YouTube. Men jag har hållit på med YouTube på år, så jag vet ju vilka de är och så vidare. Så att jag hoppas att det kommer några som i alla fall har en hum om vilka det är och vad de gör för content. Så jag kan säga lite vad jag tycker och tänker om dem. Men Sofia har skrivit ner en lista med några youtubers här, så att vi börjar med första. Den första är Anjo. Anjo. Alltså, jag har ingen så här dunderkoll på han. Jag vet bara typ att han håller på med lite rap roast och sånt där. Lite expose video och grejer. Men jag har sett på senaste tiden att hans visningar har faktiskt ökat extremt mycket. Och han har fått in mycket mer följare. För att är det någonting, eller Anis tänkte jag säga, Anjo är bra på, så är det faktiskt redigering. Han lägger upp sina videos jävligt bra och han gör dem väldigt seriösa. Man ser att han lägger ner mycket tid på sina videos. Och därefter tycker jag faktiskt att man förtjänar att få mer följare och höga tittarsiffror. Men förut, just nu tycker jag faktiskt att han är bra, men förut tyckte jag han var lite så här. Han visste inte vad han skulle göra riktigt, han liksom hängde med alla och skulle typ försöka. Ja, men jag tror han hade någon beef där med Anis, typ han gjorde videos som han och han exposade folk. Och att människor gör det där för att man vill synas och få tittare helt enkelt. Men ja. Jag tycker att han är bra kreatör nu faktiskt. Så jag tycker att han ska fortsätta med det han gör nu. Så han ska inte gå tillbaka med det han håller på med förut i alla fall. Så där, men då, vi kör nästa ut eller? Clue. Clueless. Clue News. Clue Baby. Nej, men Mikael är bra faktiskt. Jag tror han heter Mikael, jag kallar han för Micke. Mikael heter han, va? Så jag inte säger fel här nu i videon, för det är pinsamt. Ja, men jag tror han heter Mikael. Jag har även träffat Clue i verkligheten ett par gånger. Jävligt trevlig individ där. Jag tycker faktiskt att han gör jävligt bra content, för att han är nog den enda som fortfarande håller på med nyheter på YouTube. Förut hade vi ju Flax och Spotlight Central och vad heter den där långhåriga jäveln med glasögon nu igen. Han som, han sa något konstigt i början, jag kommer inte ihåg. Men Clueless, han levererar mycket nyheter och jag tycker han laddar upp jävligt ofta, även fast det är ganska dött på svenska YouTube just nu. För att för 3 år sedan var det mycket mer drama och så vidare. Men nu för tiden så kan man inte prata om människor på samma sätt eftersom videos blir gula. Men jag tycker att han gör ett jävligt bra arbete. Han har jävligt schysst bakgrund i sina videos. Han lägger tid på redigering. Och sen ser jag ibland så här att folk kan bara, ah, men kan du inte ta upp det här? Kan du inte göra det och grej? Jag menar, han gör sitt bästa. Alltså ni måste ändå tänka på hur lång tid det tar för Clueless att sitta och redigera. Han ska hitta alla nyheter, han ska printa in det i huvudet och han ska prata och så vidare. Så att ha en kanal som Clueless har, det krävs ändå ett par timmar om dagen för planering och så vidare. Så att jag tycker han är sjukt bra på det han gör nu och jag tycker han ska fortsätta. Förut var han ju lite så här att han velade lite om vad man skulle göra och sådär, men det är ju på år sedan. Men nu tycker jag han är skitbra, så jag tycker du ska fortsätta som du gör. Yes, men vi går vidare till nästa youtuber. Då kör vi The One and Only Rask. Rask, task. Yeah. Nej, men Rask är faktiskt jävligt bra tycker jag. Är det någon jag kollar på fortfarande när jag väl är inne på YouTube, så är det faktiskt Rask videos jag brukar klicka in på. Och jag vet han, alltså när jag hade mina problem, han fanns där och han skrev till mig. Han kommenterade på videos och allting med tanke på att han och jag har ändå ganska mycket gemensamt. Han kommer från en familj som har missbruksproblematik och han är även medberoende. Och han vet ju exakt vad han pratar om när han pratar om missbruksproblem. Och därför har jag kollat på många av hans gamla videos också när inte jag följde han. Jag tycker att han gör en väldigt bra grej att han lyfter upp det med missbruk. Han lyfter även upp andra viktiga frågor.
Han brukar ju, han kör ju mycket missbruksvloggar som man kallar det. Och sen kan han även lägga upp videos ibland om det är någonting som händer. Vi säger att det är någon misshandel eller det är någon annan individ som råkar illa ut. Han lyfter ju viktiga samhällsfrågor som typ ingen annan vågar ta upp på YouTube, verkar det som. Och nu på senaste, för han har gjort någon video typ en månad sen, tror jag att han skulle sluta med YouTube. Jag trodde att han skulle sluta med YouTube, men han skulle ändra content. Och nu kör han ju mycket så här. Mycket vloggar om ångest, alltså psykisk ohälsa överlag. Och jag tycker det är sjukt bra att han lyfter upp de frågorna också, för att vi killar till exempel, vi ska ju vara så jävla hårda utåt och vi ska inte typ visa känslor, och det är inte sanningen. För jag själv har varit där och jag har mått dåligt och jag har själv liksom inte vågat prata om det. Men att våga prata om ångest och psykisk ohälsa, jag tycker det är mer manligare än att sitta ner på sitt arsle och bara nej, men jag tål allting och det är ingen fara med mig. Det är väldigt viktigt att prata om såna här grejer, och jag tycker Ask gör ett jävligt bra jobb. Jag tycker han ska fortsätta med det han gör, oavsett hur visningarna ser ut eller inte. Han krigar fortfarande varje dag, och har gjort det i säkert 2 år. Hade jag varit i hans skor så hade jag nog inte pallat göra det lika lång tid som han. Så jag tycker att han ska ha all eloge för det han gör. Rask, kolla på den här videon. Det hade varit sjukt kul faktiskt att göra en video tillsammans med dig, där vi kunde kanske prata lite om så här, ja, med missbruk och så vidare, eftersom jag har gått igenom mitt missbruk och jag lever fortfarande med ett beroende. Bara att jag inte tar droger längre, men jag kämpar ju fortfarande dag in och dag ut för att hålla mig ren. Och jag tycker faktiskt dina videos hjälper mig fruktansvärt mycket, och det skulle vara jävligt skönt bara få sätta sig ner i verkligheten och prata med dig, liksom vad du har gått igenom och vad jag har gått igenom. Jag har faktiskt träffat Rask en gång. Det var på Jockes spelning, men då var jag ganska onykter, så vi hann inte prata så mycket då. Men han verkar för övrigt vara en jävligt trevlig person och genuin. Då kör vi nästa YouTuber då. Elvis, eller RS1 Elvis, jag vet inte vad man säger. Ja, Elvis, ja. Mm. Jag vet inte om han är en YouTuber, men han har ju en YouTube-kanal. Och han är ganska stor på Instagram faktiskt, han har ju typ 80 000 följare, tror jag. Elvis, ja, han har skrivit till mig en hel del genom dagarna. Och försökt starta live med mig på Instagram och grejer. Jag har inget emot den så. Han är ju ung och han vet inte riktigt vad han håller på med. Men om jag ska säga vad jag tycker och tänker, så tycker jag faktiskt att han är ganska pinsam. För att han måste någon gång förstå liksom vad han håller på med. Och sen är det fel av människor att gå in och hata så mycket på en som folk gör. Det tycker jag absolut. Men samtidigt måste man ändå ge en cred. För att han har ändå byggt upp 80 000 följare på Instagram. Och det är väldigt många som kollar på hans videos på YouTube. Och han är ganska relevant. Det är han. Även fast han lägger upp. Jag tycker inte hans musik är bra för 5 öre, om jag ska vara ärlig. För att det låter bara som någon står här. Det låter inte bra. Han skulle kunna utveckla sin musik och göra det mycket bättre. För han vet ju ändå vad han pratar om. Han kan ju musiken, kan han. Jag tycker absolut att han, alltså, han är bra på att sprida humor och energi. Det är han. Men samtidigt så är det ju så här att han har mycket följare för att han gör bort sig extremt mycket. Det är inga människor som följer han för att han gör något bra, utan det är för att han är den personen han är. Och han, vem vet, han kanske är en människa som kanske inte haft det så lätt. Han kanske vill ha uppmärksamhet, och då förstår jag exakt varför han håller på som han gör. Han är trots allt bara 15 år, så jag ska inte stå och skrika för mycket på honom. Men jag tycker samtidigt att han kan se över sin kritik lite, vad sina följare och sånt där skriver. Man kan göra, han kan ta ett steg tillbaka och göra något bra av det här, så att han inte fortsätter i samma spår. För då blir det att han är den där pajasen hela tiden, blir lite som Sean Banan typ. Det är ingen som tar honom på allvar. Så att Elvis, kollar på den här videon, du har mycket följare och du har alla möjligheter till att bygga något bra av det här. Och du behöver inte tänka så här, om jag byter alltså er inriktning, då kommer inte du tappa följare. Men gör något bra av det här, då kommer du få mer följare och dina följare kommer stå kvar hos dig. Jag har hållit på med sociala medier i 3 år, jag vet exakt vad jag pratar om. Jag har ju gått vägar som har varit ganska fel, och jag har ju tappat på det. Men hade jag gjort något bra där från början, så hade jag varit betydligt större idag. Så att ta vara på det du har. Du har en fanbase, du har en plattform att gå på, så gör det du vill. Vi kör nästa YouTuber då. Då har vi Ben Mitkus. Okej, Ben Mitkus. Ja, han är faktiskt bra på YouTube. Han sprider en bra energi. När man kollar på Bens videos, Jag får lite intryck av att han kan vara lite osäker ibland. Men samtidigt, jag känner ju inte han eller sådär. Men han har grym energi, men samtidigt så är han typ avslappnat samtidigt. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det.
Men han gör bra videos, gör han. Han gör bra vloggar med sina polare och allting. Men nu har jag sett att han har börjat med någon sån här träningsserie på YouTube, och det är jävligt bra att köra det här contentet, för att allt som har med hälsa och kost att göra idag är ju skitpopulärt. Det är en trend. Så att det är skitbra att köra på det. Men ska jag vara ärlig, hans roligaste video som han har gjort, det är faktiskt som här som man kör med Josef Lockor, om du vet, när de ska köra den där crossbar challenge när de gör sjuka grejer på stan. Det tycker jag om det Benny gör, för att de videorna har han som sjukt bra energi i. Så jag tycker han ska fortsätta och köra lite blandat content som han har gjort. Han har, gör ju även jävligt mycket musik, gör han. Nu lyssnar inte jag riktigt på den musiken han gör. Men han är ingen dålig artist, han inte. Han gör jävligt bra musik, om man ska vara ärlig. Ja, nej, men jag tycker han ska fortsätta som han gör faktiskt. Och nästa är Helen Torsgården. Helen, ja, hon är bra faktiskt. Jag visste vem det var innan jag och Sofia träffades, men jag har aldrig kollat på henne, för att när vi brukar käka frukost ibland så brukar faktiskt jag och Sofia sitta och kolla på hennes vloggar. Och jag måste faktiskt erkänna, de är sjukt mysiga att kolla på, för att hon gör ganska långa vloggar. En del vloggar kan ju vara mot en halvtimme, 45 minuter nästan. Och hon klipper ihop kanske 3-4 dagar i rad. När hon är på sin gård, hon pysslar, hon är med familjen och de har massa projekt hela tiden. Alltså det är så sjukt. Jag vet inte, hon kan inte ha en ledig minut i sitt liv, för att hon har, är det två barn? Mm. Två barn, ett hus, och hon gör saker hela tiden. Och det är bra content. Jag tycker det är sjukt bra content, för att det är ingenting, det är inget påklistrat. Det är ingenting så här att man står och gör en video någon annan för att få publicitet. Hon har byggt upp sin publik på att vara sig själv. Yes, då kör vi nästa. Anis Dandemina, Tjurda. Tjurda. Ja, Anis. Jag vet inte varför. Men jag ska vara helt ärlig i den här videon. Jag tänker inte typ så här tänka att nu kommer folk skriva skit till mig. Ska jag vara ärlig så har jag ganska svårt för Anis, om jag ska vara ärlig. Jag vet inte, han är säkert jättesnäll i verkligheten och allting. Men jag får alltså en liten känsla av att han är en mobbare på något sätt. Han ser sig själv så mycket högre än vad gör med alla andra. Och sen kan han sitta och spotta skit på andra att de är mobbar och allting. Men i alla hans videos han gör med reaktion och allting, han pratar om människor som att de vore sämre än han själv. Det är den bilden jag får. Men samtidigt gör han jävligt bra content. Alltså han gör bra videos, bra vloggar. Han har mycket olika, ska man säga, han har olika grejer på kanalen. Han kör träning, han kör reaktionsvideos, vloggar. Han gör musik. Han gör ju allt möjligt, gör han. Så att man ska inte ta ifrån honom att han är en bra kreatör, för det är han. Han brinner ju verkligen för det han gör, och han har blivit sjukt stor. Så han gör ett jävligt bra arbete. Men det är någonstans i mig säger att den personen han är på plattformen YouTube är han inte i verkligheten. Det är bara den känslan jag får av när jag tittar på honom. Ja, jag vet inte varför, men jag kan ha fel, men jag vill bara vara ärlig. Yes, men då var det slut på YouTubers för idag. Och nu står jag här och undrar återigen, vad vill du ha för video till nästa gång? Så ska jag skrapa fram det. Och som ni ser i bakgrunden, vi har faktiskt gjort ordning i lägenheten nu, Sofia. Vi har gjort om igen. Så att vill ni se lite hur det ser ut nu och hur det ser ut innan, så ge en tumme upp. Och glöm inte prenumerera på kanalen om ni är nya. Så ses vi i nästa video. Skepp ahoj! Never taking whatever you told me.